guided to another world, time and time again. At sunrise, I fight to stay asleep, 'cause I don't wanna miss the comfort of these days. 'Cause there's a comfort, a longing to away from the life I live when I'm old. Gissa vem som älskar publiken. Och dig. Gissa vem publiken. Ja, du kastar verkligen över publiken. Du kastar över kamerorna här. Det är otroligt. Se bara.